Då ska ni vara varmt välkomna till Trading Direkt. Hoppas ni har haft en trevlig valborgshelg. Förra avsnittet i måndags alltså hoppade ju Lars Östlund in och körde istället för mig medan jag tog en mikrosemester. Men nu är jag tillbaka och har laddat upp med bubblarna Bahnhof och Zenergy. Dessutom är ju självklart Tobbe Rosén med i programmet och står för teknisk analys på dessa två bubblare och 10 stycken därtill. Men vi kastar oss in i Bahnhof som främst är en internetleverantör. Och den här aktien är kanske bland de mest household på aktietorget. Och med ett börsvärde på omkring 2,8 miljarder är de faktiskt näst störst på listan efter Storytel som leder det racet. Bahnhof i alla fall. Jag har känt till det här bolaget länge och det tror jag faktiskt många gör. Bahnhof har skapat sig lite av ett namn i media genom att ta ställning politiskt, ursäkta, i en rad frågor. Och 2005 hamnade de i tvist med antipiratbyrån. Några år därefter drev Bahnhof opinion mot FRA-lagen och efter det dök de upp i samröre med Wikileaks bland annat. Och när SVT lanserade sin Play-tjänst på nätet 2013 tror jag att det var och därmed gjorde surfplattor och datorer avgiftspliktiga via radiotjänst, då tog Bahnhof ställning igen och de erbjöd sina kunder en frivillig SVT-spärr för att komma undan radiotjänst helt enkelt. Sedan listningen som skedde i slutet av 2007 har aktien gått som ett skott och med facit i hand så är det en av framgångssagorna på aktietorget. Hittills i alla fall. Men det har varit turbulent till och från, mycket på grund av den här politiska kryddan. Så oavsett om man står bakom Bahnhofs ställningstaganden eller ej så innebär det ju en ganska svårkalkylerad risk rent aktiemässigt att vara investerad i det här. Kul krydda i portföljen må hända. Och det kommer ju en delårsrapport på tisdag nästa vecka. Vi får se var aktien sticker iväg då. Men nu tycker jag vi kollar på vad Tobbe tycker rent tekniskt om den här aktien. När vi kommer tillbaka ska jag kika på Zenergy. Men varsågod Tobbe Rosén. Tack för det, Martin. Ja, det är dags för nya aktier på aktietorgslistan. Och idag så börjar vi på Automa och gå ner till Play i bokstavsordning. Och bubblar idag, det är Bahnhof och Zenergy. Och de, men det som ser lite spännande ut där kan jag säga. Tittar vi på S&P 500 så befinner sig ju det indexet i en triangelliknande formation som börjar bli allt tajtare. Och där kommer det bli ett utbrott snart som jag tror leder till en riktigt intressant rörelse. Frågan är om den blir uppåt eller neråt, det återstår att se. Lite svagare som sagt, köparna har eliminerats i princip dagen efter uppgångsdagarna senaste tiden som det väldigt ofta är i just sådana här konsolideringar. Men i Europa, Tyskland och Sverige, Tyskland steg brutalt igår och igår så fick vi också en stängning ovanför 200 dagars glidande medelvärde på OMXS30 och jag har för mig, jag är inte säker, men jag tror att senaste gången som det inträffade var den 24 januari eller någonting sånt där. Så i Sverige ser det pikt ut, bara inte det nu snabbt elimineras för då kan det bli en turtles upp för nedgång, men det kommer jag återkomma till. Vi slänger oss in i graferna. Så där då är vi inne och tittar i graferna. Vi börjar med Automa B som verkligen har exploderat. Jag tittar ju här, den här som bubblade den 23 i fjärde tror jag det var, eller om det var innan dess, jag kommer inte riktigt ihåg. 23 i fjärde var det, för jag har satt ett streck där för att jag skulle veta. Och då sa jag så här, positiva förväntningar för att aktierna stiga och göra det med bra volym och bryta upp genom den här fallande motståndslinjen och inte omgående punktera densamma. Och det är väldigt positiv bild, sa jag då. Jag höjer aktien till en 4, sa jag då. Jag hade ju en 3 neutral tidigare, en låg skvalp på omkring här. Nu höjer det till en 4, vilket innebär en positiv stigande trend som är värd att följa i samband med rekyler, sa jag då. Nu då? Ja, nu har aktien fortsatt upp och vi ser att dagsmomentum har varit uppe på en extremt hög nivå, den högsta nivån tror jag någonsin. Kanske vi hade något snarlika sådana noteringar här borta då. Jag tror att det är dags för en rekyl och ju fortare den kommer desto bättre den kommer nu. Börsen öppnar precis nu faktiskt. Den kommer nu verkar det som. Och
Den är som jag ser det intressant. Dessutom var det en rund fin botten här. Det här är riktigt snyggt. En rekyl nu är absolut hälsosam och den är hälsosam hela vägen ner mot åtminstone 20, kanske till och med 50 dagars glidande medelvärde, så djup tror jag. Och kan jag hoppas att den inte blir. Men hela vägen ner hit så är det absolut intressant att leta efter positiva, inte leta efter utan invänta positiva fortsättningsformationer och navigera för uppgång tycker jag. Sen har vi då Panion Animal Health. Nu ska jag bara se om jag får fram den. Där har vi den. Här ska jag först säga att jag inte har jättemycket data, men det kommer siffror den 18 maj. Jag är neutral till den här aktien tillfället och orsaken ser man utan att kunna någonting om teknisk analys. Vi ser ut någon form av konsolidering här i det här området. Och så länge aktien skvalpar omkring i det här området så är det risk för tvära kast när vi kommer ner eller upp kring någon av de här begränsningarna. Å andra sidan så får vi en första signal om kanske något positivt om vi bryter ut upp över den här fallande motståndslinjen. Och nästa signal får vi om vi tar ut aktien etablerar sig ovanför den här horisontella trading rangen. Och på motsvarande sätt så kommer jag tolka en punktering av en kronors nivån som någonting som förmodligen triggar ett ytterligare säljtryck. Det är vad jag tror i alla fall. Sen går vi över till Parans Solar Lighting. Eller uttalas delar 22 maj. Jag är neutral till den här aktien. Här är en företrädesemission som går ut 12 maj. Dubbelkolla alltid alla datum och sånt där jag säger. Så inte bara lita på det för jag i hastigheten är lätt att säga fel och göra fel. Så. 12 maj och vi ser ju att den hämmar ju i alla fall just nu då utvecklingen på den här aktien. Vi har lite trading range här som verkar vara knepiga att ta ut och allt tajtare rörelser här. Men samma sak här, när det väl sen bryter ut från den här rangen så kan det bli spännande rörelser. Men man ska ha tålamod och vänta på att man verkligen ser tecken på det. Vi ser ju första små tecken som kan vara lite positiva om det här nu blir en ny högre lågpunkt. Och följs det ut av nya högre toppar och ytterligare nya högre lågpunkter här så är det naturligtvis någonting som är positivt och eventuellt mejslar ut en lågpunkt. Sen går vi över till Penn Concept har vi här och Penn Concept Group. Här kommer det siffror den 23 maj. Vi ser att vi har haft ett par och det är precis det här som är motsatsen till Lotoma som vi tittade på för en liten stund sedan då. Det är just när vi får den här typen av uppgångar som vi har fått här och så direkt så punkteras de och så faller kursen ner. Och många gånger kanske till och med etablera nya lägre lägsta. Det har vi sent gjort här. Utan den här lågpunkten som vi fick här en bit under 2 kronor ser nu ut att det har följts av en ny högre lågpunkt vilket är positivt. Och om då det här falska utbrottet som vi fick i förrgår, om det också, vänta lite förrgår, det måste vara till måndags. Ja. Om det också visar sig att det leder till kanske en ny högre lågpunkt eller zon, uppladdningszon här nere så kan det absolut vara så att vi håller på att se någon form av förändring. Men just nu så är jag neutral helt och hållet till Penn Concept. Nästa aktie som vi ska titta på det är Peptonic Medical. Och här är det lite också stillastående beroende på att det är en ny emission. Teckningsperioden på den är väl om jag inte har fel eller fram till och med den 4 maj. Och det är ju naturligtvis lite hämmande och kan ju leda till lite stökig men tight stökig handel och tvära kast och en tight trading range här när vi närmar oss lösen på den här. Sen efter det så ska det bli spännande att se om det bryter ut. Men jag är samma sak som jag sa med Penn Concept. Jag är neutral i Peptonic för tillfället. Om vi då går över till Pexa har vi här. Så ska vi se här, så jag, ja just det, Pexa. Vad ser vi här? Här ser vi lägre toppar, lägre bottnar, kommer siffror om 25 maj. Jag ser inte som det ser ut nu i alla fall, så tycker jag inte mig se några som helst tecken på att köparna är tillbaka. Vill man vara
och se och leta och så efter positiva signaler, så kan man väl säga att det vi ser just nu har lite grann ett utseende av en eventuell fallande kil, någonting åt det här hållet då. Ja, typ så. Och det är ofta vi får utbrott upp från dem. Men som sagt, först vill vi se att köparna är på väg tillbaka, så det ser inte just nu några tecken på. Men vi är nere på en nivå där vi ser att dagsmomentum är väldigt lågt ner. Så en positiv fortsättningsformation och ett utbrott upp över den här eventuella, om man nu tolkar det som en fallande kil, kan vara startskottet på en resa uppåt. Men det är som sagt alldeles för tidigt, tycker jag, att säga att det ska, att det ser ut att bli det. Farmakologiskt står nog. I Uppsala har vi här. Delårssiffror kommer idag. Jag vet inte om de är släppta än, men vi kan se. Det verkar inte så något uttryckt än. I alla fall så ser vi en fallande trend. Långsiktiga trenden i princip helt horisontell, men den korta och medellånga, det röda 50 dagars och blåa 20 dagars, pekar ju neråt. Och så länge så är fallet, så anser inte jag i alla fall att, så länge inte varken en tidigare pivottopp har följts av en ny högre lägsta och de medelvärdena pekar neråt, så ser jag större förutsättningar för en fortsatt nedgång. Så jag är neutral. Viktigt att stödnivån här nere vid 4 kronorsnivån som vi ser här nere, tycker jag det är viktigt att den håller, för håller inte den så är det stor risk för att vi får ett tilltagande säljtryck. Sen har vi Pharmalundensis och här kommer det delårssiffror den 17/5. Här har också varit en fallande trend, men vi ser ändå här ett lite annorlunda mönster. Jag säger inte att det är här nu är så att den håller på att bryta upp från den här nu, från det här utseendet, men vi kan ändå se att vi har någon form, kanske av någon rundbotten. Det är därför jag har satt den här markeringen här uppe vid 4 kronor. Tas den nivån ut och följs av en ny, beroende på vad lågpunkten kommer vara, en ny högre lågpunkt, så kan det absolut vara så att vi ser en botten håller på att mejslas ut. Men för tillfället så är jag helt neutral. Där är en pågående nyemission här fram till den 18 maj. Det är en förlängd teckningstid i en pågående nyemission till den 18 maj. Som kanske just nu hämmar utvecklingen lite grann. Sen har vi Face Holographic. Fallande trend. Jag är negativ och ser inga tecken på att köparna är tillbaka och tror på fortsatta nedgångar. Sen har vi ett bolag som vi också har haft som bubblar och tror att 2 gånger. Och det är Plaid. Det är ju inne i den här sektorn med Internet of Things. Och jag har faktiskt själv bytt sådana här strömbrytare bland annat i hela huset. Och jag tycker det är intressant utveckling just det där med Internet of Things. I alla fall så kommer det siffror här den 22/3. Det har varit en del sur om positiva affärer och så. Och vi ser att det har präglat aktien under lång tid. Men tittar vi här så kan vi se tydliga tecken nu på en negativ divergens. Det finns ingenting som säger att inte aktien kan fortsätta upp bara för att vi har en negativ divergens. För det hade vi ju här och det hade vi ju här mot de här topparna. Så att, och aktien har ju bara samlat kraft. Blev dock en lite djupare rekyl efter de här negativa divergenserna ner mot 50 dagars glidande medelvärde. Så kring den här nivån så kan det vara intressant att leta efter en positiv, eller inte leta efter men vänta på en positiv fortsättningsformation. Ursäkta. Och därefter fortsatta uppgångar. Men just nu så tror jag faktiskt att det är ganska stor chans för att vi får någon lokal topp här kring 80 kronor rekyl ner. Men när vi sen ser att köparna kommer tillbaks via någon hammer som sen bekräftas, eller en bullish engulfing som vi ser här då, som den bekräftas, så ser Plaid fortfarande, tycker jag, väldigt spännande ut att haka på för uppgång. Och sen har vi våra bubblare, och då börjar vi med Bahnhof, och den har vi också haft med flera gånger. Jag har sagt hela tiden här att jag tycker jag ser ett positivt utseende och potential för nya högre höjder, men precis som för Plaid så behöver ju den här aktien också hämta andan lite då och då. Och speciellt när vi ser att kursen noteras kring taket i den här stigande kanalen.
och vi också har en negativ divergens, så det är nog stor chans att det kommer leda till en rekyl ner mot 50 dagars glidande medvärde eller den här tidigare lågpunkten här vid 23:30, 23:50 någonstans. Men ett mycket positivt utseende, så är det någonting man ska göra här så är det haka på för uppgång enligt den tekniska bilden i alla fall. Sen har jag ingen aning om det kommer gå upp eller kommer gå ner, det vet vi aldrig. Men det ser spännande ut, definitivt. Och sen har vi då sist, men inte minst, bubblaren Zenergy som kommer dela oss siffror här. Det var faktiskt den 8:e/5:e som det kommer dela oss siffror i banor. För här är det dagen innan, den 7:e/5:e så kommer det dela oss siffror från Zenergy. Och jag har inte så jättemycket data, men det vi ser kan vara så att vi håller på att mejsla ut någon form av botten. Vi fick ett försök till ett utbrott här om dagen, men lämnade en lång svans på ovansidan efter sig. Och den gillar jag inte riktigt. Men om det ändå är så att vi får nya högre lågpunkter och nya högre, även om det blir svansar på ovansidan, att det håller på att vrida upp i en bottenformation, så kan det absolut vara så att det är det vi ser nu. Men just för tillfället så är jag i alla fall neutral och inväntar en tydligare teknisk bild. Sådär ja, det var vad jag hade idag, och imorgon kommer jag tillbaka, då blir det lite annorlunda i inslag. Jag kommer titta lite mer, måla med bredare penslar och titta på indexen på lite längre sikt, och sen kommer jag att gå igenom de önskemål som finns. Det är vad jag kommer göra imorgon, så ha det så bra och tillbaka till dig i studion igen, Martin. Väl rutet, Tobbe. Där Bahnhof var bland de största är nästa bubblare i andra änden, och det är Zenergy. De har ett börsvärde på under 100 miljoner och med det så är de klart bland de klart mindre på aktietorget. Intresset är dock desto större. Det har varit bland de mest handlade aktierna på aktietorget under de senaste veckorna i alla fall. Och vad gör de? Jo, Zenergy bygger vad man kallar för smarta och effektiva energieffektiva modulbostäder och byggbodar. Och de är därmed aktiva i en marknad som tagit en del stryk under den senaste tiden i Sverige. Nu vet jag inte hur pass korrelerad Zenergy är med bostadsmarknaden. Men aktiekursen vittnar i alla fall om att det skulle kunna vara fallet. På ett årssikt är aktien ner nära 40%, och anledningen till att jag tycker att det är spännande att ta upp den här aktien i det här programmet är dels att de har kvartalsrapport på måndag, men sen kom det också ett intressant pressmeddelande igår som gav någon lite skjuts i aktien. De gick ut med att de har inlett produktion av ett gäng så kallade SIP-bostäder i två stycken skilda projekt som sammanlagt har ett ordervärde på 34 miljoner kronor. Vi får se om delårsrapporten på måndag kan styra aktiekursen mot högre höjder eller om det är fortsatt nedåt som gäller. Det får väl tiden utvisa. Apropå tiden så är tiden för dagens avsnitt slut. Jag hoppas att jag och Tobbe har lyckats väcka någon intressant tanke. Låt gärna era tankar ta uttryck i kommentatorsfältet nedan så att vi kan göra programmet ännu bättre. Är ni bara nöjda så räcker det såklart med att klicka tumme upp, alltså likea. Och så kan man prenumerera på kanalen. Annars så är jag och Tobbe tillbaka i morgon, och då är det livesänt från klockan 10 som vanligt. Tobbe kommer då bjuda på en specialare där han kollar på index på lite längre sikt. Häng med då och diskutera börsen i livechatten bland alla likasinnade. Men vi är tillbaka då i morgon klockan 10. Vi ses.